Ja, det här var Joker 4 och idag kör vi lite Street Fighter 2. Och detta är live commentary, hoppas det är bra med. Det är bara bra med. Och se om jag ska vara idag. Jag känner bara för mig morgon bra. Hand är bra för. Oj, nu som är vägen. Sorry. Så blir det för live commentary så. Jag ser här vilken knapp det var. Nu jäklar. Oh, jag älskar ju bakgrunden. En av bakgrunden är väldigt misstolkat. Han till höger då. Han är med du, han känner på mig lite skönhet och odjur faktiskt. Det är bra slag på honom. Det är jävligt bra. No! Så kolla mitt liv! Så jävla grymt! För himla grymt menar jag, förlåt. Så himla grymt, kolla mitt liv. Så himla grymt, himla grymt. Okej, nästa då. Jag måste vinna den här. Nej! Det var så värsta Pikachu. Det är så gott då. Släng bak skiten bara. Nej. Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Ja, nu kör vi nya tag. Han till höger, han är otrolig. Varför får så slaget så kommer överlägsen. Tror jag kommer vinna, tror jag. Kom då. Här körde jag faktiskt aldrig som barn när jag spelade faktiskt. Gjorde jag inte. Men som vuxen, eller som på äldre dag, då har jag kört här. Nej. Hög box för mig. Nej! Det är skott då. Han blir så galen. I am Tarzan from jungle, you can be my friend. Vi måste köra nya tag. Jag vet inte om jag kan byta gubbe då. Ska jag göra? Ta honom. Ryo! Ja, vad har han en lik men? Någon lik. Kom då. Ha en skotta. Kom. Kämde. Skönhet och odjuret. Och han här borta som gör oss snuskigt. Så tar jag. Där ja! Jag älskar bakgrunden, vad fan grymma jag. Nästa bunda. Smaka på riktiga drajar. Ja. Ska du också vinna? Ska du också ha övertaget? Men gud! Man blir galen med den här gubben alltså. Oj. Fick knappa hålla i också här. Kom aldrig ifrån den här gubben. Där. Kom. Nej.
Nej! Alltså han är så himla ful. Gud, jag kan inte få... han då? Ja, sorry, men det här är svårt. Inte lätt kanske Street Fighter. Bort med det. Bort med dig. Jula. Sak. Fas. Ja. Ja. Nej. Det är en live-kommentär bara på den här gubben. Det är ju kul att möta den. Nej. Nej. Ja! Gud, så skönt! Yes! Den tredje gummi jag testade här. Oh, jag är helt nervös med det. Första smällen, de som... Dör din hula för vaskar och sak. Aha, kom in igen. Ah, alltså. Det är kul ändå att kolla på, tror jag, det här. Det funkar. Ja, men kanske vi gör något roligt av det. Gud, vad ska jag ta hand om? Det är svårt det här. Oh, jag stor jävlar. Oh, jävlar. Det var som en apa om att... Oj. Zangief. Han blir galen. Zangief har ju varit med i... Vilket Ralph var han med i. Åh, så snygg. Zangief. Han är fan bäst. Det är fjärde gubben som är trästa nu. Oh my god. Kom igen, Zangief, du är bäst. Du är bäst, du är kvinna här. Du är så himla bra. Zangief, det här är du. Du kan vinna, du kan ta det. Du kan göra mäster av det. Sluta checka på mig, du vill. Åh, oh, gud. Zangief, du kan ta det, du kan vinna hjulet av den. Åh, sån livet, Zangief. Kom igen, Zangief, Zangief! Gud, han käkar på mig! Zangief? Släpp inte hoppen nu. Släpp inte det. Släpp inte det. Då har du. Då har du. Då har du. Då har du inte. Alltså man går ju galen på det här. Det är så himla svårt. Men gud, ska jag testa en tjej nu? Fel håll, jävla tjej. Varför kan inte tjejer slåss? Åh.
jag dör igen. Jag kom. Nu säger jag någonting någon annan gång om jag ska köra något gammalt spel så på en live kommentar. Bra! Jag är död. Jag är död. Så jävla död är jag. Ah. Nej, nej. Det här får bli min live kommentar. Jag hoppas jag kommer att kunna göra något roligt av det. Och ja. Det ska vara så bra. Så hörs vi i alla fall i nästa grej än vad jag gör. Och ja, ja. Första gubben jag mötte nu var väldigt svår och jag kunde knappt komma vidare och ja, jag körde innan och det ute kom jag vidare hela tiden till tredje gubben, men ja, ja, jag hade bara otet nu säkert. Men ni, ha så bra. Så hörs vi i alla fall nästa del. Här är vi åker fredag och här är vår Street Fighter 2. Ha det bra nu, ses vi. Hej.